En av dem som var med och sålde alla de här sakerna som startade butik i Örebro var en kvinna som hette Louise Davidsson. Och från henne och hennes familj har vi en hel massa föremål i museets samlingar och en del finns med i utställningen också faktiskt. Och Louise Davidsson, hon föddes 1809 i Karlskrona och till Örebro kom hon på 1830-talet tillsammans med sin mamma och en syster. Och vi har ingen aning om faktiskt varför hon kom hit. Men här öppnade hon så småningom en affär. De här målningarna har Louise och hennes syster gjort när de var unga. Det här porträttet ska hon ha målat av sin syster Annette som då var 13 år. Och det här visar ju att familjen hade råd att kosta på sina döttrar en fin uppfostran och utbildning som anstod en finare borgarfamilj på den här tiden. Man ville visa att man inte behövde ägna så mycket tid åt hushållsarbete och tyngre sysslor utan hade tid att lära sig teckna, brodera, spela piano, välskrivning, lite franska och sånt. Några fler föremål vi har efter familjen är de här broderimönstren. De är tillverkade i Berlin och var oerhört populära från ungefär 1830-talet och framåt. De tillverkades i stora mängder och exporterades till Europa och andra platser där det fanns människor som hade råd att köpa materialen som krävdes och tiden och intresset hos kvinnorna som skulle brodera de här kuddarna och eldskärmarna och bonaderna som man gjorde av de här broderierna. Och mönstren, de var väldigt moderna med sina starka färger och romantiska motiv. Ofta föreställer de sagor och historieromantiska scener. Och det man broderade i var i yllegarn. Och även om garnet inte ingick när man köpte mönstret så gick det oftast att köpa i samma affär. Louise och hennes mamma kom alltså hit på 1830-talet. Och då sökte Louise mamma tillstånd om att få driva nipperhandel i Örebro. Men hon fick avslag hos magistraten. För på den här tiden så var det faktiskt inte tillåtet för kvinnor att driva handel. Ibland kunde man få tillstånd om man var änka till någon som hade drivit rörelse eller om man var tillräckligt fattig. Men 1844 i augusti, då är det Louise som söker tillstånd att driva handel. Och då får hon faktiskt till slut tillstånd. Och det man kan se det är att Louise i december 1844 börjar göra reklam för sina varor i Örebro tidning. I annonsen så berättar Louise Davidsson att hon säljer moderna sjalar av flor, hel- och halvsiden till exempel. Och massor av saker, handskar, spetsar, ridikyler. Men också broderduk och rapport som skulle kunna vara just sådana här mönster. Och yllegarnet som man broderade med kallades sefirgarn. Och det finns också till salu i den här annonsen. Och en mycket het andra saker som passar till julklappar.